Tjena Pikenates! I det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle ta en titt på en av mina favoritserier när det gäller spön. Och då pratar vi spön för gädda. Det här är Westins V3-serie. Av alla de spön som finns i den serien så har jag valt ut ett spö som jag vill titta lite närmare på. Och det är deras Monster Stick. Kör vi! Idag ska vi ta en titt på en riktig pulverkanon från Westin i deras V3-serie. Det här är deras Monster Stick i den här andra generationen. Det är 8 fot långt, vilket innebär 240 cm och en kastvikt mellan 150 upp till 290 gram. Viktigt att tänka på, det här är ett spö som är handtagsdelat, vilket innebär att vi sätter ihop spöet nere vid handtaget. Vilket oftast gör att det blir benämningen 1+1 och inte tvådelat. Det där var ju lite generell information. Det här spöet är som sagt V3, deras Monster Stick i andra generationen som har kastvikten 150-290 gram och är 8 fot. Det görs även i en lite lägre kastviktsversion som är 7,9 fot som slänger 130-260 gram och väger lite mindre. Det är inte jättestor viktskillnad mellan de här två. Den på 150-290 gram väger 231 gram och den på 130-260 gram väger 228 gram. Så 3 grams skillnad bara. Om vi ska ta en titt på prisbilden på de här spöna så ligger de någonstans mellan 1400 och 1800. Oftast runt 1600-1700. Är det så att man vill gå upp en kvalitetsnivå så har de ju även deras V4-serie och där görs ju Monster Stick också. Skillnaden där det är att V4 har 120-260 gram och sen 150-290 gram då. Medan V3 då hade 150-290 och 130-260. Så en liten skillnad. Och V4 de hittar man oftast någonstans mellan 2200 och 2500 då. Så lite dyrare. Är det så att du har en kusin över som du kan sälja på någon slags svart marknad eller någonting. Då kan du även köpa V10 för över 10 000. Och det är ju deras lyxversions high-end-serie. Så har du pengar över så kan du ta en titt på den också. V10 görs bara i 7,9 fot och kastvikten 120-260 gram. Så den har inte den här på 150-290. När jag har kollat med Westin så har jag fått svårt att få riktigt klarhet i gällande auktionen. I en video med Daniel från Westin så säger han att 8-foten ska ha mer moderate action medan 7-9 ska ha mer snabb aktion. Jag har haft svårt att hitta om det stämmer eller inte så det får ni ta med lite nypa salt. Men enligt den videon i alla fall som är från Westin då säger de att 8-foten har lite mer moderate fast medan 7-9 ska vara lite snabbare då. Det här spöet är som sagt handtagsdelat vilket innebär att vi delar spöet i tur nere vid handtaget. Westin har förstärkt den nedre delen ner mot handtaget vilket är väldigt bra eftersom alla delningar på ett spö blir en svag punkt. Det är det som är bra med att kanske ha ett spö som är helt och inte delat i mitten. För så fort vi delar ett spö så blir det som en söm kan man säga och den sömmen blir en svag punkt. Jag har försökt jämföra känslan mellan odelade spön då, eller handtagsdelade spön och tvådelade spön. Och jag har inte riktigt hittat den här tydliga skillnaden med att det är mycket bättre känsla i odelade spön jämfört med tvådelade. Är det så att du upplever en skillnad mellan delade spön och odelade spön eller handtagsdelade spön då får du jättegärna skriva det i kommentarerna till den här videon. När det gäller spöringar på spöet så är det 10 stycken totalt fördelade över hela spöet. Det är Seaguide och deras LTS-ringar. Det här ska ju vara lite om man säger billigare ringar än till exempel de här Fuji Alkanite K-Guide som jag tittade en hel del på till exempel ProRix XR-spöna från Daiwa och så vidare. Jag har väldigt positiv erfarenhet av Seaguide och deras spöringar. Jag tror att det är till exempel Beastmaster från Shimano som använder Seaguide och de har hållit hur bra som helst. Om vi kollar på rullfästet så är det här Fuji ACS. Och det är ett triggergrepp. Så det är en liten trigger på. Ett väldigt skönt rullfäste om ni frågar mig. Det enda med det här rullfästet är att när jag kastade
tunga beten väldigt länge, alltså jag pratar 200 gram plus beten, då tyckte jag att det var lite obekvämt. Jag tänkte att jag ska försöka göra ett avsnitt och jämföra spön med palm support, alltså när hela handen kan vila längs med rullfästet, jämfört med den här typen av rullfästen som har en mindre trigger. Och just då kasta tyngre beten över längre tid och se vad det är för skillnader då. När det gäller rullfästet som är det här Fuji ACS Trigger, så har jag märkt att rullen sitter väldigt stadigt i den. Den enda saken som jag märkt är att den här skruven fram har en tendens att gå upp lite grann. Jag hade gärna sett att de hade haft en ytterligare sån här låsskruv som de har på vissa andra spön, för att se till att det här inte uppkommer då. Kollar vi på längden på bakhandtaget så är det ett riktigt ordentligt bakhandtag. Det är 47,7 cm när jag mätte det, alltså ungefär 48 cm. Framför rullfästet så har vi ett ordentligt framhandtag på nästan 11 cm. Handtaget har också så här detaljer i kork för att försköna greppet än mer. Så för alla er som tycker om att hålla framför rullen så finns det definitivt kapacitet för det. Om vi kollar på själva ryggraden på spöet, alltså blanken, det som spöet är gjord av, så är den gjord av en kolfibertyp som heter Toraika från Toray. Jag tror att det är Toraika High Performance Japanese Carbon om man ska dra hela produktinformationsspecifikationen. Jag var inne på Toray och deras hemsida och läste om deras material och så vidare. Och det här är ett företag som jobbar till exempel mot flygindustrin och så vidare. Så det känns definitivt som att det här är material som är byggt för att hålla. Jag har inte haft några problem med mina V3-spön i alla fall. Och tycker att kvaliteten är superbra. Det här 150-290 gram väger 231 gram som sagt. Men det kortare spöet, alltså 7,9 fotan som slänger 130-260 väger 228 gram. Det är liksom 3 grams skillnad bara. Och det känns nästan så här lite konstigt. Att det är så lite i viktskillnad då helt enkelt. Men rent viktmässigt, alltså 230 gram för ett spö som ändå är 8 fot och slänger upp till 290 gram. Så måste jag säga att jag är väldigt imponerad av att det kan vara så lätt. Det är faktiskt ett spö som jag använder till det mesta allround-fisket fastän det är klassat så pass högt. Jag har inte haft några problem att ha roligt fiske med beten som väger under 100 gram till exempel. När vi ändå pratar om vikt och så vidare så har jag testat att kasta lite olika beten. Jag tänkte att vi ska kolla på lite videoklipp från när jag kastar med beten under 100 gram, beten runt 100 gram, beten som väger runt 150 gram och sen sist då beten som väger över 200 gram.
Westin har ju haft en liten tendens till att överklassa sina spön. Alltså benämner dem som 250 gram men sen kanske de bara klarar 200 gram. Men det här spöet tycker jag faktiskt håller sin viktkategori eller viktklassning väldigt, väldigt bra. Om vi skulle prata kastegenskaper, då är det ju viktigt att förstå att det här är ett 150-290 gram spö. Det är liksom inte den här pisksnärtiga liksom typen av spö som till exempel Daivas Prorex XR, det här Sidekick som är klassad upp till 150 gram. Men det är liksom inte det här spöet är tänkt att vara. Det här är ett spö som är tänkt att klara tunga gäddbeten, vara lätt och roligt att fiska med och tåla belastning. Och det är verkligen vad det här spöet känns och är byggt för. Det är ett lätt spö, alltså 231 gram. Det klarar absolut de kastvikter som den är satt att göra. Det är roligt att fiska med. Det har långt bakhandtag, det ligger skönt i handen. Om vi skulle prata negativa aspekter så är jag inte ett jättefan av odelade spön eller handtagsdelade spön. Jag gillar att dela mina spön och lägga dem precis bakom framsätena på min bil. Jag har inte en jättelång bil och jag har inte jättebra förvaring. Så att ha odelade spön tycker jag blir smått irriterande och ingenting för mig riktigt. Andra saker var ju till exempel rullfästet. Det är ett jätteskönt rullfäste när det gäller beten under 200 gram. Men när jag stod och dängde liksom de här 200 plus grams betena över längre tid. Och då pratar vi alltså flera timmar med liksom kast av tyngre beten. Då kände jag att den började liksom gnaga lite mot mina fingrar. Och jag började byta grepp för att det inte kändes riktigt bra. Jag ska som sagt försöka jämföra den här typen av rullfästen med ett som har palm support. Och det ska bli jättekul att göra det testet. Något jag verkligen vill betona med det här spöet, det är att Westin har lyckats med någonting som faktiskt är ganska svårt. Och det är att ta ett spö som är ganska kort, alltså 8 fot, med en väldigt hög kastvikt upp till 290 gram och göra det roligt att fiska med. Där har man lyckats med genom att ha spöet väldigt lätt, alltså 231 gram är ett väldigt lätt spö. Det har ett långt bakhandtag så det balanserar upp spöet riktigt skönt, vilket gör att man kan fiska med det väldigt länge och med tunga beten. Så är det så att du är ute efter ett spö med ordentlig ryggrad men som fortfarande är riktigt roligt att fiska med, då tycker jag definitivt att du ska ta en titt på V3 eller V4 och deras monsterstick. Är det så att du har fiskat med de här spöna, oavsett om det är V3, V4 eller V10, då får du hemskt gärna skriva vad du tycker om dem i kommentarerna till videon. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, ta hand om spöet. Ses om en vecka. Tja!